Se på lagen som kommer här i sort och vitt. Det är rått, det är lager i hjärtat. Och fans, Paul, du är ju först och främst en mästare på att tippa då, för nu har akkurat fått en kopp av mig från förra gången mot Stabæk. Ensa som hade 0-0 och så har du levererat tips idag igen och då var det. Det var 2-0 och Ingbretsen, det vet du. Ja, det är knallhardt. Det är bra. Men nästan inte stämmer igen. Nej. Vad säger du om kampen då? Det är starka saker det här. Ja, det är jättebra syns jag alltså. Jag syns ju försvaret var jättebra idag. Jag syns speciellt Finn då som kom in. Han var kanonbra. Artig typ också. Mm, väldigt artig. Det är lite moro när vi har någon såna, han är ju som dratt ut av 80-talet, vet du, så det är, för var som huskar det så är det väldigt bra. Ja. Han är väldigt solid när han kom in, par viktiga tacklingar första minuten tror jag var inne. Lite synd med Solholm, men du tänker inte att det är någon kris så länge Finnvår funkar som det här? Nej, hvis han leverer sån här kamp så är det ju jättebra. Och jag syns vänsterbacken då, Bakai var ju bra. Gjorde också mycket bra idag alltså. Mm. Alla egentligen, de kastar sig in i dueller och verkligen står på. Mm. Så får vi de övergångarna och då tar vi det och det är väldigt väldigt bra. Mm. Straffa Brann perfekt egentligen. Hade du sett för dig för säsongen och då med liksom Bobby uppkörningen i alla fall här hemma i Norge igen och stå med 4 poäng efter 2 kamper eller var du lite mer pessimist du också? Alltid optimist, jag vet. Jag syns ju egentligen förra här det var egentligen att vi fick 1 poäng där syns jag det var bra alltså. Mm. Och då jag tror det gav lite boost in i gruppen och egentligen även om det var dålig bana och spelet var inte perfekt men jag tror det gjorde nog liksom att inte få det tapet som många liksom fryktade. Det tror jag är bra. Ja. Så fick vi de där bergensarna ner på jorden, det är bra. Det må vi absolut säga att vi fick, för jag trodde de skulle komma hit och vinna enkelt, tror jag. Det stod ju 1,70 på oddsen också, Brann så var ju kämpfavoriter. Vad tänker du om det du ser här nu, det laget här? Det visar i alla fall en soliditet nå som vi kanske inte, eller som vi fryktade att de kanske inte hade efter de sista kampene. Så tror jag de upplevelserna här då. Nå slår vi Brann. Nå är ju, jag tror kanske det har varit lite höje skuldre i gruppa och både från de inne på tretagen och så nå. Att nu kan det lösna lite liksom att vi kan få sänka nu kan vi få roa lite ner och så mycket optimism och glädje och det är bra bra med folk här idag väldigt moro att se det var liksom du kunde se runt hela stadion och det var inte så många skickligt tomma fläckar i alla fall. Det är bra. Mm. Ja, nej, men det är jättebra på dem för att börja tippa lite dåligare, hvis inte så börjar jag fattig man, vet du. Ja, blir tom för koppar efter vart. Ja. Ja, men det är bra. Tack så bra. Ha det.